Hej! Idag sitter vi här på Admiral och jag har en ny vän här som heter Isabella. Ja, precis. Isabella. Nu ska hon få sminka mig faktiskt. Kolla. Typiskt. Ja, mamma, titta upp på då. Så. Ja, tack. Russian Bordeaux. Bardot. Bardot. Nej, Bardot. Det här är inte Bardot. Tjejer, inga röda läppstift tänkte jag. Jo, det är jättefint med röda Killar blir läppar. jätterädda. Ja, men då får de fan bli rädda. Mer röda läppar till folket. Pussipyck. Pussy. Jag tror det inte är någon kille som helt plötsligt var ingenstans på sin öppna. Hur långt har vi kommit i sminkningen nu alltså? Jag ska inte sätta den. Oh my god. Alltså, Hej. eller hur? Tack så mycket.